Nu ska vi ta lite styrning här nere i duodenum. Vi repeterar bara. Här uppe har vi levern, hepar. Galla bildas i hepar, rinner bakom duodenum, kommer den här och ansluter till den gången som går i pankreas här. Oj, nu hamnar den högt. Så. Alltså i... vad ska man ha för färg här på pankreas? Här. Så, som mynnar ut i tolvfingertarmen där. Så där mynnar både galla och pankreas sekret i det hålet där. Ja. I pankreas så producerades det det produceras många saker, men huvudsakligen om vi delar upp dem i två saker. Alltså om jag förstorar upp här går många utförsgångar här från pankreas. Om jag förstorar upp en sån gång, sån här gång så. Så sitter där en slags celler här i själva körteln här. Körtelceller kan alla som har läst, när ni har läst lite om vävnader. Det tillhör gruppen epitelvävnader, små kubiska celler. Så, där har vi körtelceller. Och sen har vi celler här i själva utförsgången. Och de cellerna gör olika saker. Cellerna här i utförsgången, de tillverkar vätekarbonat. HCO3. Där. Så. Och när tycker ni att man ska slänga, när är det viktigt att slänga ut vätekarbonat här? Jo, när det är surt där. Mm. Och hur vet den cellen att nu är det dags att slänga ut vätekarbonat? Jo, den måste få något meddelande om att det är surt där. Och det går till så att vi har sinnesceller som sitter här. Och de känner av vätejonkoncentrationen. Alltså man kan säga det är pH-känsliga sinnesceller. De känner av det och så ska de tala om för de här cellerna. Nu ska du slänga vätekarbonat. Det finns två sätt att tala om. Antingen så gör man det med nerver. Eller så gör man det med hormon. Och i det här fallet så är det med ett hormon. Det finns faktiskt intressant historia här när man hittade detta hormonet. Det var en forskare, han skulle se hur det gick till. Han visste det att om man droppade syra i tolvfingertarmen på ett försöksdjur så östade det ut, kom det ut bikarbonat. Och så tänkte han, det är nog en reflex. Alltså att det går en nervcell bort här på något sätt. Eller att den går in, måste gå in via centrala nervsystemet. Ja, eller någonting. Så han skar av alla nervtrådar till pankreas. Och så provade han att droppa. Ja, det kom sånt ändå. Och det gör det därför att de cellerna här, de avger ett hormon som heter sekretin. Det var ett av de första hormonerna man hittade. Detta. Som går dit där. Och så säger det till de cellerna. Här har vi förstorat upp. Det är en uppförstoring av det. Så säger det till de cellerna. Släpp ut vätekarbonat. Och så neutraliseras det. Så hormonet sekretin avges av celler som känner av vätejonkoncentrationen och sätter igång vätekarbonat. Sen har vi de andra cellerna där. Det är de cellerna som producerade alla de roliga enzymerna. Enzymer som ska spjälka fett, enzymer som ska spjälka proteiner och enzymer som ska spjälka stärkelse. Alla de enzymerna, ja, alla de här, när ska de tömmas ut? Ja, de ska ju tömmas ut när det är läge, att det är grejer där nere. Eller att där det är någonting här i... när det är någonting i tolvfingertarmen som kräver de enzymerna. Likadant gallan. Här hade vi gallblåsan. Där hade du lagrat upp extra galla. Så kan gallblåsan klämma ihop sig och tömma ut lite extra galla.
Och hur fungerar det? Jo, då finns det celler här. Vad ska de cellerna känna av? Ja, de ska inte känna av pH-värdet. Nej, de cellerna känner av någonting annat. De känner av att det kommer ner lite fettsyror. De känner av om det finns peptider, alltså proteiner som har börjat brytas ner. När de känner, oj, här är fettsyror, här är peptider, så avger de ett hormon. Och det hormonet heter CCK. Det hormonet åker runt med blodet. Det går bort till... Ta bort levern här så. Det går bort till gallblåsan och säger till gallblåsan att kontraheras. Det går ner till, till pankreas. Alltså till de cellerna. Och säger till de cellerna att släppa ut enzymer. Så det är två hormoner. Sekretin och CCK. Som är med här nere och styr. De här hormonerna åker runt i blodet också. CCK vet ju att det kommer upp också och påverkar hjärnan. Hur man mår.